Barbie, jag är så glad att vi äntligen har gift oss. Att du nu är min fru. Nu ska vi äta den här goda maten. Vilken god biff. Eller vad säger du? Ja. Det här var bra. Morot också. Nam. Potatismos. Jag tycker att biffen smakar lite konstigt dock. Ja. Du tror också det? Men det är kanske bara jag som är så glad. Oj, vad gott. Oj, jag spillde lite. Nej, men det ser man. Oj, vad mätt jag är. Är du mätt, Barbie? Ja. Ska vi beställa en efterrätt kanske? Ja. Vi skulle vilja beställa en efterrätt. Kan vi få be och få det kanske? Glass. Mamma. Vänta. Vänta, Isabel. Ställ er lite på sidan. Det får stå på sidan. Vilken god mat det var, Camilla. Det var jättegott. Var det någon som ville beställa efterrätt? Ja. Då ska jag dyka av. Så. Varsågod, kommer efterrätt. Varsågoda, hoppas att det smakar. Vad var det här? Det var en överraskningsefterrätt. Det var glass. Och vad mer? Är det glass och vaniljsås eller? Eller glass och chokladsås? Vad var det för något? Det var glass och chokladsås. Oj! Aj! Vänta lite. Jag mår så dåligt. Har du ont i magen? Jag mår så jättedåligt. Förstår inte riktigt. Vad dåligt jag mår. Det är fasansfullt. Vad är det för något? Vad hemskt. Min mage också. Vad är det här? Världens största bajskorv. Vad är det här? Aj, vad är det vi har ätit egentligen? Åh nej, jag bajsar på mig! Vad är det som händer? Jag bajsar på mig! Åh nej, Barbie, hur ska vi... det här är så fasansfullt, vad är det som händer? Barbie, kom! Vänta! Jag bajsar snart på mig! Strunta i kjolen, Barbie, kom! Jag måste springa hem! Kom, vi springer hem! Ta min hand!